vidare. Nej, det var ganska lagom. Ja, men jag skulle prata om fyra olika exempel. Libyen, den ena. Då har jag redan varit inne på det lite, känns det som. Men Muammar Gaddafi svarade ju på den här arabiska våren, som vi kallar den ibland. Alltså människors vilja till demokrati och mänskliga rättigheter. Också i de här delarna av världen med väldigt grovt våld. Han sköt helt enkelt ner så många han kunde för att stoppa detta och själv behålla makten. Och då bestämde sig FNs säkerhetsråd enligt den principen som kallas för skyldigheten att skydda på svenska, men responsibility to protect på engelska, att stoppa honom. Storbritannien och Frankrike var drivande i den här frågan, men också övriga just att detta. Och till slut så var det NATO som fick mandat att genomföra säkerhetsrådets beslut. Och Sverige bidrog också med flygstyrka, som ni minns. Och nu så bidrar EU och Sverige till återuppbyggnad av Libyen. Jag har en slide till det här. Den här skyldigheten att skydda, den har ju kommit fram utifrån vad som har hänt på Balkan, men också vad som misslyckades i Irak. Det var så att generalförsamlingen har tagit beslut där man har utarbetat en sån här princip som beskrivs här. Nämligen att varje land är suveränt, men det ingår i den suveräniteten att skydda sin befolkning. Och klarar en stat inte det, alltså skydda sin befolkning mot sådana här grova saker, inte skydda varje individ, utan klarar man inte av att skydda sin befolkning mot sådana grova brott mot mänskligheten som folkmord eller massmord, då övergår den skyldigheten att skydda de här personerna till FNs säkerhetsråd. Och då är det upp till FNs säkerhetsråd att tillämpa alla medel man kan för att stoppa det. Nej, men du undrar varför man inte gick in i Syrien. Ja, anledningen till att jag håller fram Libyen är att jag tyckte att man gjorde rätt där. Syrien gör man fel. Det är ett land som har lagt in sitt veto, eller två länder som har lagt in sitt veto, för att man inte ska agera på samma sätt. Ja, rena egoistiska skäl skulle jag säga. Därför att de vill inte att de håller Syrien om ryggen helt enkelt, de här diktatorerna om ryggen. De kanske skulle säga att de är rädda för att väst ska öka sitt inflytande, ta chansen att öka sitt inflytande i allt för många situationer där det inte är berättigat. Jag vet inte vad jag tycker att de ska svara. Jag tycker i alla fall att man borde göra någonting. Men det beror på veto att länder har lagt in sitt veto i den frågan, vilket man inte gjorde i fallet Libyen, utan där tog Kina och Ryssland ner sina röster till slut. Och det som är spännande är att också den här principen har ju då först utvecklats i generalförsamlingen, antogs faktiskt när Sverige var ordförande i generalförsamlingen, men det här första gången som säkerhetsrådet tar ett beslut efter att den här principen är utarbetad, så man hänvisar också i sitt beslut till den här principen. Så nu kan man säga att den här principen finns faktiskt efter nu, verkligen på papper och i praktisk handling. Och då blir det ju ännu större svek att man inte agerar i sådana fall som Syrien. Och förhoppningsvis så leder det till att vi kan ställa ökade krav på att FN agerar också i Syrien. Det var någon som hade frågat. Två stycken. Ja. Börja med dig här, rätt. I säkerhetsrådet, i FNs säkerhetsråd, eller vad sa du? Varför? Nej, det är så, alltså när FN bildades så bestämde de fem länderna, kan man väl säga, och alla andra världens länder gick med på det, att de ville ha vetorätt i FNs säkerhetsråd, och eftersom de var vinnarmakterna efter andra världskriget så blev det ingen organisation om inte de fick den vetorätten, och sen dess har de den. Man kan inte rösta om att ta bort den, utan de har vetorätt i allt. Man kan inte avskaffa det om inte de går med på det, till syvende och sist. Utan det här är som organisationen ser ut. Och
Men jag håller med dig, det borde inte vara så. Utan man borde ju ha en organisation som dels bättre avspeglar vilka regioner som finns i världen. Men också en vetofri kultur där man inte lägger in sitt veto så ofta som man gör idag. Då tar jag mig en liten stund, för jag har en här borta också. Goda. Jag håller med honom. Jag vet exakt vad han ville komma fram till. Alltså det intresse, det finns ingen intresse. Alltså Kina och Ryssland har ju intresse i Syrien. Det är därför de går in i vetot. Och Libyen, det vill säga alla de skulle gå in för att Libyen har varit emot FN sedan ganska länge sedan. Gaddafi har alltid gått ut och kritiserat USA och FN. Men i Syrien, där, när det finns en vapen avtal mellan Ryssland och Syrien och Kina. Och självklart går de med en vet. Och sen tycker jag måste säga det här, det kanske låter lite konstigt, men det är så jävla komiskt att man vill förvänta sig att ett land som Irak eller Afghanistan där befolkningen, 70% av befolkningen kan inte läsa och skriva, att man ska förvänta sig på 10-15 år det ska uppstå den demokrati som man har i Sverige. Men 99,99 i FN kan läsa och skriva och ett lag som bestämdes för mer än 50 år sedan och man kan fortfarande inte ändra det. Det är lite komiskt, eller hur? När 70% av Irak kan inte läsa och skriva att man förväntar sig att det ska ha den demokrati du har här. Till exempel där vet du rätt. Det är ju vilken demokratisk land kan accepteras. Det är som att jag ska här och lägga in veto, ja, vi slutar nu. Alla andra vill inte sluta här. Hur demokratiska är det? Nej, det är ju inte demokratiskt överhuvudtaget. Utan det kommer ju till, om man ändå ska försvara det, så får man väl säga att det kommer ju till liksom i en situation där man hade mördat varandra med vapen under lång tid, kriget mot varandra. Och för att förhindra det så sa man att vi gör så här istället. Och just då var det bättre. Ja, men kvinnomisshandel i Sverige var rätt för 100 år sedan, men det ändrade man för man utvecklades. Ja. Men det gör man inte i FN, säger du. Nej, och det är väl en stor kritik som man får ha till FN. Och jag hoppas att det framgår att jag är kritisk till det. Om inte så vill jag ändå betona det igen då, att jag tycker att det är en väldigt dålig situation. Men jag tycker inte att FN gör fel i Libyen. Jag tycker att FN gör fel i Syrien. Att man inte skyddar de människorna som är där. Och att man då gör man det så uppenbart att då är det till syvende och sist nationella intressen. Och det är det för EU också i världen ska komma till det. I fallet Västsahara till exempel. Att man låter liksom det egna intresset styra allt för mycket. Men målet måste ju vara att komma bort från det. Och det tycker jag att man har väl ändå gjort mer i Libyen då än förallt inte i fallet Syrien. Sen vet jag inte om det är så att man förväntar sig att länder ska vara exakt sådana demokratier som vi är idag på väldigt kort tid. Men jag tror att man måste. Alltså, vi började också med demokrati när många sa att det fanns många människor som inte kunde sätta sig in i allt vad det skulle innebära och så vidare. Och jag tror att man måste våga tro på människor även om de bor i andra länder, att de också klarar av det. Sen kommer det att ta olika lång tid och beroende på vad som händer i de länderna. Men man kan inte från början utgå från att de inte skulle kunna ta det ansvaret. Det skulle jag tycka var fel. Jag undrar också angående vetorätten. Så vad är det egentligen som står i vägen idag? Vad är det som står i vägen idag och hur långt bort är det egentligen en omröstning där man skulle vilja reformera FN så att man tar bort vetorätten? För jag vill berätta mig om jag har fel, men det är väl 2/3 mandat som behövs i en omröstning plus alla länder i säkerhetsrådets godkännande för att ta bort vetorätten. Ja, och det viktigaste är det du sa sist kanske, det som är svårast att uppnå, att någon frivilligt skulle avstå från sin vetorätt. Det är väl lite som det där sjunkande skeppet som jag försökte visa innan, att risken är ju att de här länderna som sitter på vetorätten, de är så ovilliga att ge upp den, att de inte ser att FN sjunker med vetorätten. Att om man inte gör någonting så förlorar de egentligen också inflytande därför att världen måste avspegla sig för organisationen, annars så kommer man hitta på andra institutioner till slut vid sidan av FN som tar besluten istället. Så pågår det någon slags liksom, köper från EU-sida och andra organisationer?
Ja, alltså det förs ju sådana diskussioner hela tiden. Och som sagt, Europaparlamentet har ju tagit väldigt tydlig ställning för att vi vill förändra det här. Och Europaparlamentet är ändå liksom företrädare för Europas 500 miljoner människor. Och dessutom har vi 2 permanenta medlemmar i FNs säkerhetsråd som vi i så fall vill ta bort vetorätten för och ersätta de platserna med en EU-plats istället. Så visst förs det sådana diskussioner, men jag kan inte se att nästa år så kommer detta ändras. Men om det inte ändras, då är jag som sagt bara risken att det blir andra strukturer som tar över istället och gör jobbet. Eller att det blir som i kriget mot Irak, att liksom, fast det är dåligt, för jag var emot kriget i Irak, så det är ett dåligt exempel. Men säg att ett antal länder skulle säga, nej men nu har det här, liksom, nu har vi haft 10 länder som Syrien och FNs säkerhetsråd är förhindrat att agera, då måste vi göra någonting vid sidan av FN. Det är ju risken. Men då förlorar man ju också väldigt mycket av den här samsynen. Alltså, skönheten med FN är just att vi samarbetar och försöker komma överens. Om vi då kör över 2 stora länder, ja, vad händer då på lång sikt? Då är ju risken att vi skapar en väldigt ostabil värld och därmed då hotar det som är FNs långsiktiga mål, säkert. Men det är inga lätta frågor. Jag har många frågor om detta. Vi kanske ska ta lite mer om det i slutet. Så vi gärna gå igenom och ha med västerhörare och sånt där också, så om det är okej med er.